Ja. Ja, det kan vi göra. Jag heter Sofia Bergvall. Jag är undersköterska i hemtjänsten Skiftinge. I hemtjänsten så går vi hem till vårdtagare i deras hem. Vi är deras gäster när vi kommer in. Jag trivs att jobba i hemtjänsten för att jag tycker om att jobba med människor. Jag trivs att jobba och få höra historier och alla ryggsäckar som alla har med sig. Det där att tappa örat. Ja, stackaren. Det beror på hur ni ställer in dem. Ja, det är sant. Det är alltid vi. Det är viktigt i mötet med vårdtagarna att man är lyhörd. Man försöker att ha tid, fast man kanske inte har så mycket tid, så gäller det att ändå ta en eller två eller tre minuter. För att du får så otroligt mycket tillbaka. Man blir så snopen när man blir äldre och inte klarar vissa saker. Ja, nej, jag tycker att det är roligt när det kommer. Och ibland är jag lite dum. Men Sofia är alltid glad. När jag är stressad i jobbet så försöker jag aldrig att visa det till andra. Men ibland... Då skrattar du så mycket. Skrattar jag? Ja. Är jag stressad när jag skrattar? Ja. Alltså vi får ju många svåra stunder i hemtjänsten. Vi är inga robotar. Är det någon som har gått bort och jag kommer hem till en anhörig. Jag kan också börja gråta. Det är helt okej. Det är inget farligt. Man är väldigt glad över att man har så fina arbetskamrater.